God morgon allihopa och varmt välkomna till Vetenskapens hus i Luleå och Norra scen. Fantastiskt roligt att se så många här på plats. Vilket härligt surr det är när ni kommer samman och pratar utmaningar och möjligheter med den gröna omställningen i norr. Och ni som är med digitalt är såklart också hjärtligt välkomna. Det är synd att ni inte får vara här och uppleva den här härliga stämningen, men ni är lika välkomna. Och vi sänder ju live hela den här timmen och vi spelar också in. Och man kan se på det här samtalet i efterhand på ltu.se/norrascen. Och Norra scen, det är ju en seminarieserie som handlar om den gröna omställningen. Och vi träffas för att diskutera hur vi ska klara av den gröna omställningen. Det innebär ju både möjligheter men också en hel del utmaningar. Och idag så har vi fokus på, kan vi bli 100 000 fler i norra Sverige? Kan vi det? Vad tror ni? På sikt? Tror ni det? Ja, men det är härligt. Det är klart att vi kan bli 100 000 fler. Men hur gör vi? Det ska vi samtala om den här timmen. Och vi har bjudit in två specialister. Vi har Rickard Eriksson som är professor i ekonomisk geografi vid Umeå universitet. Och Jonas Törnqvist som är specialiserad på kompetensförsörjningsfrågor på Region Norrbotten. Och bakom Norra scen så har vi bland annat just Region Norrbotten, Luleå tekniska universitet, IVA Nord, LKAB, SSAB och Vattenfall. Fick jag med allihopa nu? Bra, härligt. Jag heter Helena Godotter Karlberg och jag kommer vara er moderator här idag. Och ni som är här på plats, jag vet inte, är det någon som aldrig har varit här tidigare? Är det någon som är här för första gången? Härligt. Ja, men fler stycken, vad kul. Vet ni vad vi är på för plats? Det här är gamla postenhuset i Luleå. Det byggdes 1953 av postens egen arkitekt Lars-Erik Lallestedt. Och han var anställd av posten för att bygga just posthus runt om i hela landet. Och han har byggt liknande vackra lokaler i bland annat Östersund, i Karlstad, i Skellefteå. Och det här kom då till 1953. Och 2008 så la man ner postkontoret. Och sedan dess så är det en viktig mötesplats i Luleå och hela norra Sverige för viktiga samtal som idag. Nödutgångar, ni som inte har varit här tidigare, det är ut där ni kom in från entrén eller till sidan här bakom teknikerna. Vi har en hjärtstartare vid entrén, toaletter är längs den där väggen. Och ni får jättegärna ha mobilerna på. Ta bilder, lägg ut på sociala medier, skriv vad vi pratar om, inte bara idag, utan gör det, ta det för vana. Vi är ambassadörer för norra Sverige allihopa som är här inne och det är jätteviktigt att ni talar om allt positivt som händer och hur vackert det är och att det finns mycket, mycket mer än bara vacker natur. Det är en fantastisk bild. Vi har ju en otroligt fin natur, men vi måste komplettera den bilden. Som ta bilder på den här lokalen, det vackra golvet, titta på taket. Och att vi träffas här, vi är ju superhärliga, snygga, coola människor i norra Sverige. Och det måste vi tala om. Det är också ett sätt att vi kan bli 100 000 fler. Ja, hashtag är viktigt. Norra scen. Jag tror att det står här bakom mig också. Så lägg ut och hashtagga Norra scen. Första talare idag, det är alltså Rickard Eriksson. Varsågod, kom upp på scen, ge honom en varm applåd. Rickard, du forskar ju just på regional utveckling, flyttmönster, kompetensförsörjning. Och du är professor i ekonomisk geografi vid Umeå universitet, men du är från Luleå, född i Luleå, uppvuxen i Boden och Skellefteå, men bor nu i Umeå, men tycker eller, det är roligt att komma hem. Jag är rutvikare, jag är inte Luleåbo. Det är väl en viss skillnad får man säga. Men, hur känns det att komma hem till Luleå då? Ja, jättebra. Som sagt, jag spenderade många lördagar här med mina föräldrar när jag var 4, 5, 6 år. Och ja, när de skulle ta ut pengar i de diskarna som gick här så satt man och tittade på den här fina... Det var faktiskt en fin lokal, kommer jag ihåg då, att jag reagerade på. Och så var det alltid så här lite liksom kittlande känsla, ja, att få gå och plocka ut ett paket. Och lite pinsamt, man var tvungen att få, eller det var inte plocka ut paket, man tog ut pengar. Veckans budget var egentligen som det var i kontanter, det var det som man skulle göra. Det var ju alltid så här, visa upp bankboken och då visste ju alla
mycket man hade på banken. Och jag vet, det var en del bekanta som jobbade här också till mamma och pappa. De ville ju absolut inte hamna i deras diskar, för det skulle vara jättejobbigt. Så det var ju som, vi är lite mer anonyma nu när vi har internetbanken, kan vi säga. Men det var liksom grunden till att du faktiskt blev professor i ekonomisk geografi. Ja, jag vet inte, det kanske var det. Ja. Men du är också ledare för Serum. Mm. Och Serum är ju centrum för regionalvetenskap. Precis. Och instiftades på 80-talet just för att se hur kan man utveckla den här delen av landet. Mm. Nu är vi återigen ett framtidsland och Serum har fått enormt mycket pengar, 43 miljoner. Mm. Det är inte lite det. Nej, det är för jättestort. Att titta på hur vi kan utveckla den här delen av landet nu återigen. Precis, och både titta på de möjligheter som finns såklart, men också de jättestora utmaningarna och de problemen som medföljer det här. Och vi var i Skellefteå igår på studiebesök bland annat. Och det finns mycket inspirerande att ta med sig från Skellefteå, men det finns också många utmaningar. Ja, du berättade att du hade varit och tittat på de nya bostäderna. Ja, en del kallar det temporära bostäder, andra baracker. Ja, precis. Vad var din känsla? Ja, jag ska inte lägga någon värdering i det här och nu. Men det var en intressant upplevelse. Men du sa bara att det vill vi inte ha till Luleå. Nej, jag tycker inte. Vi ska nog ha som permanent. Bara ja, vi måste tänka långsiktigt. Mm. Och det är väl också det ni ska göra med den här forskningen. Precis. Det är 7 år. Så att det är enormt länge att kunna följa den här processen. Mm. Varsågod. Tack, vi kör igång. Och frågan är så här, men kan vi bli 100 000 fler i norra Sverige? Och den ställer ju nu Helena här också. Och kanske under frågan, vart kommer jag komma ifrån? Och det är klart, ja, det är klart vi kan, som ändå till slut kom fram lite försiktigt från publiken. Så här, det är klart det går, men det kommer bli jättesvårt. Och det kommer inte ske idag eller imorgon, utan det här kommer att ta en jättelång tid. Och det tror jag man måste ha med sig också i den här. Alltså vårt forskningsprogram kommer inte att räcka till för att nå med 100 000, tror jag, de här 7 åren. Det kommer att ta väldigt, väldigt lång tid. Och om man tänker hur befolkningen har förändrats, vi pratade om det vid bordet här innan. Vad vi har att utgå ifrån. Att, ja, men när vi tänker den tid kring den förra industriella revolutionen, när norra Sverige var framtidslandet, och den här från 1890 ungefär och framåt, när den här stora befolkningsökningen var. Det är en 50-60-70 års period som någonstans befolkningen började bygga upp. Och då var det ändå ett helt annat socialt system. Det var en försörjarhushåll. Man flyttade där. Mannen fick jobb och där flyttade hela familjen. Och det var en helt annan, ja, helt andra förutsättningar då. Och sen har vi den här långa, för Norrbotten, och den långa platån på något sätt då, från 60-talet till 90-talet, där inte så mycket händer. Men det är också mycket kopplat till utflyttning och framförallt av unga i reproduktiv ålder som någonstans då kan föda barn. Och sen kommer en period senare när 90-talet och framåt som egentligen är en epok av väldigt marknadsdriven logik, där egentligen man ska försöka konkurrera om den stora produktionsfaktorn, människor på något sätt. För det är människor som genererar inkomster. Och där har ju de mindre och perifera regionerna har ju lite svårare att konkurrera om attraktionskraft jämfört med storstäder, har det varit. Så det har blivit och det ser man i Norrbotten framförallt har förlorat väldigt mycket. Och det går ju fortfarande, även för universitetsstaden Luleå, så är det väldigt svårt att växa varje år. Medan Västerbotten har ökat delvis, och det handlar ju väldigt mycket om Umeå egentligen. Övriga Västerbotten har ju också krympt fram till att Skellefteå nu börjar växa. Men alltså det övriga landet där successivt ökar. Och det är det som är den här utmaningen, att nu har vi då under en lång period minskat befolkningen. Vi har minskat den kostymen, vi kommer prata om vården sen också. Men vi ska göra mer saker för fler människor till lägre kostnad och färre ska utföra det. Alltså det är en jättestor utmaning. Och vi har en åldrande befolkning. De här talen visar ju också, de här linjerna visar ju också att det är ett antal människor, men det är också väldigt, väldigt mycket äldre människor här jämfört med övriga landet. Och det här ska inte kunna se, men frågan är ju, detaljerna här är omöjliga att se, frågan är då hur vi ska kunna attrahera människor till några av Sveriges mest lokala och åldrande arbetsmarknader. Det här visar en ranking på variationskoefficient om de som arbetar i olika regioner, A-regioner, för det är enklast att ta det som var det gamla tidningsområden en gång i tiden. Det är enklast att jämföra det från 60-talet fram till 2015. Där man då har, ju högre man upp man kommer, desto fler olika platser kommer de ifrån de som jobbar i en region över tid, och så är de rankade. Och vi har ju då, ja, såklart Stockholm högt upp, men vi har ju då längst ner de här röda. Det är Umeå, Kiruna, Gällivare, Piteå, Skellefteå, Haparanda, Kalix.
De var väldigt lokala arbetsmarknader, trots att många i Haparanda är födda i Finland exempelvis. Men det är också att det är Haparanda eller Finland i princip. Och här har vi med utlandsfödda också under den här perioden. Och sen ser man så här, men det är ganska stabilt, det fortsätter vara. Det är samma platser som är längst ner i rankingen 2015 också. Luleåboden, ja, ungefär samma som tidigare. Det är ungefär samma sammansättning. Och det har att göra såklart med universitet och med försvaret och sådana saker som gör att det kommer människor från olika ställen. De stora skillnaderna, det är Umeå och Växjö som har varit de två raketerna där det verkligen har både Umeå har vuxit, men det också kommer människor från flera olika bakgrunder som har gått upp till den övre tredjedelen. Men sen har vi så här gamla bruksorter med Säffle, Åmål, Avesta, Hedemora, Karlskoga, Ludvika. Det är de som har sjunkit och det är de som har haft traditionella tillverkningsorter som inte har kunnat förnya sig egentligen. Men här har vi en jättestor utmaning såklart. Det är redan nu lokalt och nu ska det helt plötsligt helt dåligt förändra. Det är klart, det får ju också så här samma utmaning i form av sammansättningen. Hur gör vi kommunalpolitik? Hur gör vi regionalpolitik? För vem? Vad är våra medborgare egentligen? Hur kommunicerar vi visioner om framtiden? Om vi nu ska helt plötsligt förändra sammansättningen väldigt mycket. Så tidigare då, den här långa epoken av tillväxt, vi pratade mycket om mönstersamhällen då. Och det var ju ett sätt också att kunna attrahera arbetskraft i det som också var Lort-Sverige. Alltså den dåtiden Sverige hade ju jättemycket problem. Det fanns inte rinnande vatten överallt, det var sjukdomar, dålig utbildning och så vidare. Och då tänkte man ju de här med Boliden, exempelvis, men också Kiruna och så vidare, att man någonstans skulle bygga samhällen, det nya framtidssamhället, det nya framtidslandet. Men det skulle vara mönstersamhällen som erbjöd det som inte fanns i övriga landet för att kunna attrahera både kvalificerad arbetskraft men också arbetskraft i stort. Att man vill ta dit barnen för att kunna erbjuda en jättebra skolgång, utbildning, fritidsaktiviteter, allt det där som fanns i de här mönstersamhällena. Och det var ju en tydlig ambition att någonstans erbjuda det som övriga Sverige inte kunde erbjuda. Vi kommer väl tillbaka till det längre fram, tänker jag. Och då är det frågan idag, vad är då attraktionskraft i lokal attraktionskraft? Och man brukar sammanfatta det att såklart vi vet att befolkningen är strukturomvandlingens smörjmedel. Vi måste ha med fler människor. Och som det ser ut idag så bygger mycket av den lokala inkomsterna på vart människor bor. Så det är också det som är en viktig fråga när vi ska tänka välfärd. Men frågan är här också om migrationen är hönan eller ägget för regional utveckling. Kommer jobben först eller kommer människorna först? Och det är en fråga som har diskuterats i forskningen sedan 70-talet egentligen, men jag har fortfarande inte hittat något svar på det. Det beror lite grann på vilket perspektiv man har, vilka data man analyserar, vilken tidsepok, vilket land man tittar på. Men man kan i alla fall sammanfatta den här stora strömningen i litteraturen, att antingen ser man det här som workshops eller som playgrounds. Så städer är workshops eller playgrounds. Det är då workshops är att ja, men då tänker man människor flyttar i huvudsak till jobben. Så länge vi skapar intressanta jobb, häftiga gröna industrier, då kommer människor att flytta dit. Och det är klart, det vet vi, så enkelt är det inte. Det har alla som sitter här säkert jobbat med på olika sätt, de utmaningarna. De får man fokusera en del här att boendeklimatet är viktigt, men man kanske ska satsa mer offentliga medel på de som finns i regionen och kanske inte för att attrahera människor utifrån, utan det handlar om att skapa jobb. Och det är en extrem som vi vet är väldigt svår. Den andra extremen är den här lekplatsmodellen, eller playground model. Städer är lekplatser, urbana lekplatser. Och därför jobben kommer då skapas där människor vill bo. Så vad vi ska göra är att generera plats eller skapa miljöer som attraherar talangfulla migranter. Den urbana medelklassen, attraktiva centrum, kulturaktiviteter och så vidare som den urbana medelklassen skulle vilja ha. Och då kommer också jobben eller investeringar och jobb att komma dit. Och det är också en extrem modell. Men det är också den här modellen som faktiskt har dominerat väldigt mycket sedan 90-talet och framåt i Sverige och i Europa i stort. Det handlar ju här mycket om att då, i den här marknadslogiken om att konkurrera om investeringar, konkurrera om människor, att återuppfinna platsen, hamna på kartan. Jag tycker Umeå 2014, den här björken i mitten av världen, den är så himla bra. Så här är vi med 2014, nu kommer vi synas, vi får en plats på kartan. Jag tror få i Europa vet idag vem som var kulturhuvudstadsår 2014. Utan men det är ändå så här de här ambitionerna. Vi ser ju liknande nu, men Boden ska marknadsföra sig själv. Skellefteå, Sara kulturhus. Vi har kulturhus här lite längre bort. Skeppsgatan heter det då. Och att det är som en tydlig del att de sätter oss på kartan.
Men här är ju då en utmaning såklart också. Det är väldigt många konkurrerande bilder samtidigt. Det är klart vi har kulturen. N6-initiativet är ett sådant initiativ som nu har börjat återuppstå så smått igen med att faktiskt visa att det finns städer, innovativa städer i Umeå, eller i Umeå, i Norrland. Jätteviktigt. Men det var ju också så här, det gick ju inte så bra egentligen kan vi säga i efterhand. Men de hade den så här tydliga ambitionen att visa att det finns ett annat Norrland. Men vi har ju också då andra bilder av Norrland också. Vi har Huja, vi har Norrland, som är en ny version av Norrlands guldreklamen nästan. De här två männen som är lite älgest men ändå snälla och schyssta och ja, är kompisar på något sätt. Men vi har hockey, vi har stål, vi har den här vilda naturen exempelvis. Men det är också om man så googlar på vård i Norrbotten. Så det första som kommer upp är SVT:s sajt om vårdkrisen i Norrbotten. Då kan man också läsa allting där. Man kan läsa om skolor som stänger och så vidare. Alltså det är ju som då kan påverka om man vill locka barnfamiljer. Så att säga, ja, men finns det skolor till mina barn? Kan jag få bra vård om jag blir sjuk? Och så vidare. Det är en massa saker som någonstans konkurrerar här. Och framförallt då, det man måste tänka på, ska vi kunna konkurrera om storstädernas kulturliv? Är det det? Kan vi konkurrera med Stockholm, Göteborg och Malmös kulturliv i Luleå och Umeå? Jag tror det är svårt. Eller Skellefteå. Eller de andra 280 kommunerna i Sverige som har nära till naturen. För det har ju faktiskt alla i princip kommuner i Sverige. Det är inte så unikt för Luleå eller Umeå eller Boden att man har nära till naturen. Man kan bo i en villa ganska ödsligt nästan var som helst i landet. Så jag ska avsluta då, men när vi pratar om det här, hur man ska fundera på det här med utvecklingen. Men ofta de nordiska städerna tenderar att vara för små för att kunna vara med i något så här konkurrensnarrativ, utan det är storstäderna, huvudstäderna i huvudsak som konkurrerar. Och vi ser också i forskning att mycket mindre och mer perifera kommuner eller regioner konkurrerar inte på samma villkor. Alltså man börjar inte på samma start som de mindre, framförallt eller från de större, eftersom utvecklingen har gått neråt under ganska lång tid. Men det är också de kommunerna som satsar mest på att synas och kanske då på det system som man har förlorat på väldigt mycket. Vi ser ju också då när man ska ta den här playground-modellen att det är väldigt stora institutionella skillnader jämfört med exempelvis USA den här litteraturen kommer från. Vi har mycket mindre intern migration här, nästan inga flyttar. Vi är inte så attraktiva för internationella arbetskraft och från 1 november kommer vi vara ännu mindre attraktiva för internationella arbetskraft också. Det är också i huvudsak att man flyttar till studier och första jobbet. Det är till sociala kontakter, ofta hemvändare eller att man flyttar hem igen. Men det är ju också där sociala kontakter som är viktigt att vilja stanna kvar, att trivas på en plats. Och det är ju någonting för när man nu attraherar människor från andra platser till de här nya industrialiseringen. Att faktiskt, hur får man dem att känna sig hemma? Hur får man dem att trivas i de här? Men också att det är två försörjarhushåll idag. Det kräver ju mycket större utmaningar både som kommuner men också som arbetsgivare och samarbete. Att, ja, men det kanske är någon som börjar jobba i privat sektor. Kan offentlig sektor hitta utrymme på något sätt för en medföljande eller tvärtom? Alltså, eller olika kommuner kanske kan gå samman på olika sätt. Alltså, man måste någonstans hitta de här lösningarna. Jag kan prata en evighet om parrekrytering som jag tycker är en fantastisk lösning faktiskt. Men också vi ser också att det är en liten skillnad i boendepreferenser mellan grupper. Alltså det är mycket ålder och familjesituation och sociala nätverk som driver. Och även om man är en arbetslös svensk i Skåne eller om man är en arbetslös utlandsfödd så är det ändå långt att flytta om man har sina kompisar i en land där man bor. Alltså de flesta vill inte lämna släkt och vänner, speciellt inte om man blir arbetslös. Då kanske släkt och vänner blir viktigare än någonsin egentligen. Så det är klart att även där är utmaningen. Det finns inga skillnader egentligen med preferenserna mellan olika grupper. Och sen också att vi kan se att det är ganska litet empiriskt stöd för att just att fokus på att förbättra boendeklimat i sig skulle driva lokal utveckling, utan det finns en korrelation, ja, men det verkar vara så att de rika kommunerna, de välmående kommunerna kan också spendera mer på kultur exempelvis. Och den kultur tycker jag då, som bygger platsen, som är det som man någonstans som är viktigt för en långsiktig utveckling för det här 10-20 år framåt som gör att kanske kommunerna växer. Det är inte det som säljer biljetter, utan det är föreningslivet. Sociala aktörer och den typen av saker som någonstans bygger kittet i samhället mycket mer.
Så frågan som avslutningsvis, som jag kanske inte ska prata så mycket om, men jag tycker det viktiga nu är så här, hur ser då 2000-talets möntersamhälle ut? Vad har vi här som ingen annan har eller få andra har? Och hur ska vi kunna bilda de narrativen? Och men sen också försöka fundera på vad är det för grupper som inkluderas och exkluderas i de här narrativen? Det är väldigt mycket, när man marknadsför platser, handlar det väldigt mycket om att tilltala en urban medelklass. En universitetsprofessor som gillar kultur. Men stor del av den arbetskraft som vi ska attrahera nu, det är andra grupper också. Man måste ju tänka mycket bredare. Och en stor del av de som bor i Norr- och Västerbotten är också andra grupper än medelålders universitetsprofessorer som gillar kultur. Och här är också den ansvarsdelningen. Vem gör vad i det här? Arbetsgivaren har en roll. Kommunen har såklart en viktig roll i regionen. Men alltså det jag tror mycket mer måste komma till det här. Hur skapar vi attraktiva jobb? Hur gör vi det här? Att det kanske inte bara är platsen som ska marknadsföra, utan det är som hela kittet. 24 timmar om dygnet på något sätt. Och framförallt då, det vi kanske kommer komma in i diskussionen längre fram. Hur hanterar den ojämna välfärdsfördelningen? För det här är ju, det är några kommuner kommer bli vinnare på det som sker nu. Men några kommuner kommer fortsätta förlora. För de är för långt ifrån. Och där ska man också ha vård och på ett bra sätt. Och det ska finnas välfärdssystem. Och jag tror det kommer vara en jätteutmaning i både Norr- och Västerbotten att hantera det. För kusten kommer, som det ser ut nu, kommer fortsätta expandera till förmån för inlandet exempelvis. Det var ungefär vad jag hade tänkt säga. Tack så mycket för att ni lyssnade. Applåd! Du får hoppa in lite så de även digitalt ser dig. Stort tack för en inspirerande dragning. Du kommer ju komma upp på scenen efter Jonas också. Mm. Men du nämnde ändå att Umeå och Växjö sticker ut. Mm. Att de är två kommuner som har vuxit. De har ökat. Umeå har ju vuxit, Växjö är väl, ja visst, lite grann, men jag tänker att i Umeås fall så handlar det ju om att man har vuxit, men man har också attraherat människor från andra platser, alltså den här diversiteten, och det är någonstans det som jag tror jag vet inte om det kom fram någonting, men jag blev intervjuad och sa att det ser inte så ljust ut för Luleå här, men att jag tycker att man är lite för specialiserad, alltså man måste ha en mycket större bredd för att någonstans kunna växa, så att man kan stå på fler ben än stål och hockey egentligen, om jag ska hårdra det. Och det är det vi kan se som i Umeå exempelvis, men det finns ju också på andra ställen, men att man måste ha, när nu också det privata näringslivet breddas och det finns olika branscher som någonstans också kan leva sina egna liv och det finns synergier, det finns ett ekosystem, det är också då det är möjligt att det kan bli en take-off mycket mer. Och jag tänker att det är där en stor utmaning är just nu, just här. Och med H2 Green Steel så blir det lite ännu mer stål och hockey kanske i Luleboden-området. Mm. Du visar den här fina jordgloben med björken från Umeå. Och de var ju kulturhuvudstadsår 2014. Mm. Nu vill ju Kiruna bli kulturhuvudstad i Europa 2029. Mm. Och Kiruna var ju ett mönstersamhälle, om vi bara backar tillbaka några hundra år. Vad tror du om det? Ja, men det fyller säkert ett syfte, tänker jag. Och man kan mobilisera. Men om man läser lokalpressen nu, några år, 10 år senare, vad som hänt med kulturlivet i Umeå, så tror jag inte kulturutövarna är jättenöjda med vad som har hänt. För många små scener har försvunnit, exempelvis. Och det som var då känt, do-it-yourself-kulturen som man lyfte fram. Nu finns det inga sådana här mellanstora scener längre, utan det är bara jättestora eller typ golvet vid en bar på en restaurang kanske. Ska man utveckla kultur, ja men hur har ungdomar spelställen? Hur får man möjlighet att gå med i teaterföreningar? Alltså det är ju kultur. Alltså det är att satsa på kultur. En kulturskola för alla överallt på något sätt. Det tycker jag är kultursatsningen. Mm. Vi kanske kommer in på det lite mer i det fortsatta samtalet. Stort tack så länge. Nu vill jag välkomna Jonas Törnqvist upp på scen. Jonas, tack Rickard. Jonas har jobbat på Region Norrbotten, som tidigare hette Landstinget i Norrbottens län, i 27 år. Stämmer. Du har haft flera olika ledande positioner. Du har varit divisionschef för diagnostik, folktandvården och länssjukvården. Mm. Under en period var vi kollegor. Mm. På Region Norrbotten, som då heter Landstinget. Ja. Och redan då så kom det ju alarmerande siffror.
Du sa till mig, då såg vi att stupet kom. Nu är vi i stupet. Det låter ju väldigt positivt. Ja, stupet är ju en dramatisk liknelse. Men absolut, vi har gått mot utmanande tider. Ja. Jag är i dem. Och du ska få visa mer siffror på det. Men det är en lite speciell dag idag. Du är här för att representera landstingsdirektörens stab. Region, precis. Nu är det ju inte landsting längre. Regiondirektören, rätt ska vara rätt. Och det är faktiskt sista dagen som nuvarande regiondirektör jobbar. Ulf Bergman. 45 år har han jobbat. Ja, något sådant. Ja, precis. En kollega till oss som har jobbat i många år på många olika positioner och avslutade sin tid i regionen som tillförordnad regiondirektör, och det är hans sista arbetsdag idag, och på måndag får vi en ny. Ja, och det är en återvändare. Det är en gammal bekant till några av er och till mig, för detta kollega till mig som kommer tillbaka, och det är Ulrika Sundqvist, och det känns jätteroligt att hon är tillbaka och börjar på måndag. Och nu är hon HR-chef i Stockholm? Region Stockholm. Ja. Och kommer tillbaka då och börja på måndag. Ja, på måndag. Ja. Så nu har du hela helgen. Precis. Ja, som du är regiondirektör. Ja, nej, det är väl inte. Men tack. Hur många har du hunnit avverka under dina 27 år? Ja, det var bra att du frågade mig lite tidigare där. För att jag var tvungen att räkna igenom. Och det är faktiskt Ulrika nu som kommer på måndag. Det är den 10:e som jag börjar. Så att, imponerande. Några har ju jobbat betydligt längre än andra, så att det är lite olika omsättningshastighet på dem. Men det är under hela perioden har det varit samma utmaning, eller hur? Ja, det har det. Och den har ju naturligtvis blivit mer klar och växt efterhand. Jag kommer att komma in på det lite grann. Det hör ju ihop med när vi börjar titta på den demografiska utmaningen som Rickard beskriver i sin föreläsning och siffror, att vi ser att vi blir allt äldre i den här delen av landet. Samtidigt som de som ska försörja, alltså vara arbetskraften i vår verksamhet, blir färre, så blir det liksom en väldigt svår ekvation som man måste möta. Och det var det jag tänkte kort få byta lite tankar kring här. Varsågod. Tackar. Jag är Jonas Törnqvist, Region Norrbotten, och ni känner till att vårt huvuduppdrag är hälso- och sjukvård. Vi har ju 5 sjukhus, ett 30-tal hälsocentraler och 20-tal tandvårdskliniker. Vi finns i alla 14 kommuner i Norrbotten och har primärvård, ambulansstation, tandvård och på 5 ställen sjukhus. Länet är ju, som ni känner till, också väldigt stort, och det är väl inte riktigt befolkat som i Västerbotten, Rickard. Det bor de flesta i Umeå och Skellefteå vid kusten. I Norrbotten så har vi ett antal centra, men det är väldigt långt mellan dem. Malmfälten, kusten, A-kommunerna. Och sen är det då spridda skurar med människor mellan de här. Och alla dessa ska vi få tillgång till hälso- och sjukvård. Och där är ju vårt uppdrag att tillhandahålla det. Jag pratar lite grann om den demografiska utmaningen. Jag tänker att vi ska hålla med lite där inledningsvis. Först då om vad vi ser om demografiska utmaningen och vad det ställer för krav på hälso- och sjukvården. Och Rickard, du har ju varit inne på det. Det här ser vi ju, om ingenting händer med den här 100 000 personers invandringen, så ser det ut så här att 80-åringarna i en 10-årsperiod från och med nu blir ju väldigt många fler än vad de är idag. Och det är också där som vi har våran huvudsakliga grupp som vi stöttar. Och då ser man här till vänster i de lägre åldrarna. Nu är det här är då en koppling till när i ålder man kostar mycket pengar för hälso- och sjukvården och i de olika specialiteterna som vi jobbar med. Och då ser man till vänster att det är ju inte, det är en topp där någon gång i yngre ålder, och sen går det sakta uppåt, och det är väl först här vi i min ålder 55-60 år som man börjar bli konsument av hälso- och sjukvården, och sen går det brant uppåt. Och det är där vi är, alltså det är den huvudsakliga gruppen som vi ska stödja. Sen blir de då fler, så blir det naturligtvis
mycket att göra. Och någon sa till mig, jo men alltså, de äldre idag är ju så friska och pigga. Och det är klart, det är man ju. Alltså, man, vi skjuter ju åldrandet och krämporna framför oss, men de kommer till slut. Så att även om man är frisk och pigg när man är 80 så blir man lite krassligare längre fram, och då behöver man hälso- och sjukvårdens hjälp. Och om det här utvecklingen med att vi blir många fler äldre, så har vi då tittat på, vi hade ett framtidsarbete för ett antal år sedan som hette hälso- och sjukvården 2035, för att försöka då se hur ser det ut 2035. Och då hade vi då räknat fram att om det ser ut som insjuknandet ser ut som det gör idag, eller då för 5 år sedan, så kommer det vara 1500 fler med demensdiagnos i Norrbotten. Det kommer vara 1200 fler som har diabetes i Norrbotten. Det kommer vara över 100 personer som får hjärtinfarkt för första gången. Det är många fler som får stroke, och 300 fler som insjuknar då i cancer, och flera hundra som behöver byta höftleder, knäleder och så vidare. Så att uppdraget växer. Samtidigt med det här då så får man ju fundera, hur ska vi möta detta? Man kan ju tänka sig att vi bara rekryterar nya personer, ett till ett, en avgår och en kommer in. Det är inte så lätt, det har vi sett på Rickards siffror tidigare och hur utvecklingen ser ut. Våra behov de närmsta 4 åren är ungefär 600-700 personer per år skulle vi behöva rekrytera, bara för att ersätta det vi har idag med ett till ett. Och då har vi lagt på också de som går in i pensionsålder, den ljusblåa siffran, så att den där siffran stiger. Så att det är ju nästan 3000 personer bara vi skulle behöva rekrytera till Region Norrbotten under de kommande åren. Det tror jag kommer bli svårt, mycket svårt. Vi ser också på den här personalprognosen som SKR gjorde för ett antal år sedan. Då ser de där att det behövs nästan en halv miljon personer enbart till välfärden. Och med välfärden då är det ju den verksamhet som kommunerna och regionerna, SKR representerar ju både Sveriges kommuner och Sveriges regioner. Men 410 000 personer åtminstone ska behöva anställas för att klara de behov som uppstår. Samtidigt, och du har samma siffror Rickard, så kommer det bara ut 250 000 personer på arbetsmarknaden i Sverige. De ska alltså då serva eller ersätta hela arbetsmarknaden, inte bara välfärden. Så att man ser ju här klart och tydligt att det är ju ett ganska kraftigt tekniskt eller matematiskt problem att lösa detta. Så hur ska man då göra? Ja, vi tänker ju i banan att vi måste jobba på flera fronter. Det finns inga mirakelkurer. Jag tror inte heller, och många med mig tror väl också, att det kommer inte att gå att rekrytera ett till ett. Samtidigt så vet vi ju att industrin och den gröna omställningen ska växa otroligt mycket, och de ska också ha arbetskraft. Det vi får hoppas på här är ju då samrekryteringar, kanske en som ska jobba på stålverket flyttar hit, har med sig en partner som ska jobba inom hälso- och sjukvården, och vice versa. Om vi anställer lyckas få folk att flytta upp hit, så kanske någon i den familjen jobbar på stålverket, så här på stålverken eller i industrin, det måste vi jobba ihop med. Men framförallt så måste vi nog möta det här med folkhälsoarbete och att förebygga sjukdom, det vill säga minska behovet av våra tjänster. Och det kan ju kanske låta lite konstigt, men det finns en stor kraft i det som är outnyttjad. I ett bra folkhälsoarbete så kan man förebygga mycket. Och i Norrbotten så handlar det ju, alltså stor del av sjukdomspanoramat handlar ju om hjärt-kärlsjukdom, övervikt, alltså mycket som är kopplat till sånt som går att förebygga med aktivt arbete från den egna människan, men med stöd från hälso- och sjukvården och andra instanser. Det är inte bara en hälso- och sjukvårdsfråga, folkhälsoarbetet, men det finns en stor förbättringspotential att förbättra hälsoläget i Norrbotten. Kroniska sjukdomar kan förebyggas. Man måste jobba uppströms och förebygga dem. Men sen förutom det då, så måste man ju utveckla
verksamheten, stärka ledarskap, medarbetarskap, alltså verkligen bjuda in medarbetarna till att få delta i utvecklingen och planeringen av arbetet, att hitta nya sätt att arbeta, ett tillitsbaserat ledarskap som tillåter det också. Nära vård på nya sätt, distansöverbryggande teknik, AI, hela den biten är ju bara påbörjad. Det kommer nog säkert att revolutionera hälso- och sjukvården på många sätt. Vi måste söka samarbeten, jobba betydligt närmare med de andra aktörerna inom hälso- och sjukvården, kommunerna. Inte minst med tanke på hur vi använder våra vårdplatser på sjukhusen, men också de kommunala verksamheterna. Det finns mycket att göra där tillsammans. Sen naturligtvis ett aktivt rekryteringsarbete. Vi får ju aldrig slappna av där, utan där måste vi hela tiden vara i framkant. Tycker jag också att vi har ett väldigt bra rekryteringsarbete, men det kan bli naturligtvis brister i det också. Men slutligen då, ja, jag tror jag egentligen stannar där. Jag ser att Helena tittar på vad klockan går, men det var egentligen min sista bild här, att hur möter vi detta? Folkhälsoarbete, aktivt rekryteringsarbete och utveckling av personalpolitik naturligtvis. Tack. Tack Jonas. Jag kan ju ställa mig på den här sidan. Ja, den där bilden med siffror, att vi får ut 250 personer ungefär. 250 000 kommer ut på arbetsmarknaden. Ja, under en 10-årsperiod. Mm. Och de kommer till hela arbetsmarknaden. Ja, och bara välfärden ska behöva 410 000. Och bara välfärden har behov av nästan en svår halv. Matematik. Ja. Så hur gör ni? Du sa att ni jobbar med rekrytering, med ledarskap, med medarbetarskap. Vad är planen? Hur ska ni lyckas? Ja, planen är, som jag sa, det finns inga mirakelkur, utan det här är ett hårt arbete i vardagen på både lägre nivå och hög nivå, att skapa ett arbetsgivarvarumärke som är attraktivt, att man vill komma och jobba hos oss, att rekrytera både utomlands i södra Sverige, även i naturligtvis i Norrbotten synas hela tiden. Så är det. Ja, och då handlar det ju både om att vara en attraktiv arbetsgivare, men också kunna erbjuda attraktiva platser i Absolut. Norra Sverige. Och konkurrenskraftiga villkor är ju en del av det. Det tycker jag vi har. Vi måste naturligtvis jobba med dem, men framförallt tror jag det handlar också om att bjuda in medarbetarna till att lokalt och nära där man jobbar få känna att man på ett äkta sätt kan påverka och ändra arbetssätten. Och det ligger mycket i ett starkt tillitsbaserat ledarskap, men också ett starkt medarbetarskap, att man som medarbetare tar ansvar och utvecklar sin verksamhet och bidrar till en god arbetsmiljö, för det skapar också kollegor. Har vi en bra spännande arbetsplats vill fler komma dit och jobba. Det finns inga lönenivåer som kan ersätta att det är en god arbetsmiljö. Mm. Vi ska välkomna Rickard Eriksson tillbaka upp på scen. Välkommen. En applåd till Rickard igen. Har du någon reflektion på det Jonas berättar? Nej, det är ju... Vänder lite grann, ja, så även de som är digitalt... Lycka till, får jag säga. Det är ju utmaning, ja. Men det är ju supersvårt. Alltså. Ja. Jag skulle inte vilja vara i dina skor. Det är lättare att forska om det och prata om det än att faktiskt göra någonting av det. Så är det. Men just det där, så jag tror också att det är, man pratar mycket om löner, såklart. Ja. Men det är ju en sak, men det handlar ju också om det här om att kunna få ihop ett liv, veta att man har fått ta semester. Man får, det är alltid det här julscheman, semesterscheman och allt sånt där. Liksom, som, att inte ha den här känslan att man är underbemannad. Det finns en massa saker som man kan höja arbetslivskvaliteten på något sätt också. Men det är också långsiktigt arbete, det kostar. Men det gäller ju alla, även privata arbetsgivare också på något sätt. Att människor ska känna sig behövd på jobbet på något sätt och värdesatta. Men det är utmanande och jag vet att du har ju faktiskt ett väldigt bra exempel Jonas, när du var med på en rekryteringsmässa och ni hade väldigt bra erbjudanden, men det räckte liksom inte till. Kan du berätta om den här händelsen?
Nu kommer jag inte ihåg riktigt vad jag berättade för dig då, men jag har ju varit med många gånger. När du skulle rekrytera till tandvården. Du tänker på den, ja precis. Ja, men den är ju då lite negativ, men man måste ju ändå kunna prata om det. Ja. Då var jag med Sveriges alla tandvårdschefer. Vi tillsammans reste till ett land i Baltikum där det finns universitet som utbildar odontologer, tandläkare, och många svenska ungdomar gick på det universitetet. Det är ju inte ovanligt att svenska ungdomar läser både medicin och odontologi runt om i Europa. Och vi hade då fått ihop en träff där vi skulle få möta alla dessa svenskar nu som tog examen i Lettland. Och så skulle vi få ha lite speed dating med dem och berätta vad vi har att erbjuda. Ingen bokar sig för mig. Så jag kände mig väldigt bortvald. Och ingen bokade sig för min kollega i Västerbotten heller. Utan vars ville de här ungdomarna? Jo, de ville träffa Stockholm, Göteborg eller Region Västergötland och Region Skåne. De ville de träffa, framför allt. Och ville man komma till Gävleborg så ville man träffa representanterna som kunde prata om Gävle. Inte liksom inlandet. Så att vi har ju uppförsbacke när det gäller den. Och den måste man ju tränga igenom. Och vi pratade ju om det, Rickard. Alltså, du sa ju det också, kulturen och allt det, visst, det är bra. Men det är inte det som liksom säljer det här. Utan vad kan man då ta fram? Är det det här enkla livet? Att man har 15 minuter till jobbet, 10 minuter till dagiset eller till förskolan, förlåt, och hämta. Det har jag upplevt har varit väldigt framgångsrikt när vi har rekryterat tjeckiska röntgenläkare eller portugisiska tandläkare och så. Att man, när de kom på en besöksresa, att faktiskt boka in sig på en förskola. Så här ser det ut på förskolan. Så här funkar föräldraförsäkringen. Så här funkar och parrekrytering nämnde du också. Det har ju varit väldigt framgångsrikt när man tillsammans med en annan aktör kan då se till att båda får ett jobb och en stabil. Det är ju det som blir varaktigt. Men det är ingen garanti för det. Nej. Utan ett tag så hade vi ju nästan 30% av allmäntandläkarkåren i Norrbotten i början av 10-talet var från Portugal. Vi har ju några kvar naturligtvis, men när vissa klausuler i kontrakt och år har slagit till och så där, så vars far man? Södra Sverige. Ganska snabbt. Nu ska jag inte måla fan på vägen, men det Nej, men, är lite uppförsbacken. Men du säger ju ändå någonting med att det har varit lättare att rekrytera från andra länder. Och det finns ju en väldigt stark bild i Sverige om hur det är att vara i norra Sverige. Mm. Alltså det finns väldigt mycket fördomar. Mm. Och det tittar ni ju också på, Rickard, i er forskning. Alltså Precis. Bilden av norra Sverige. Mm. Går den att förändra? Behöver den förändras? Ja, men det är klart att det också går att förändras. Och det är väl fortfarande, det var en av anledningarna till att vi skrev den här ansökan vid någon tidpunkt när vi började känna så. Men nu är det ju samma bilder igen om Norrland på något sätt. Hög arbetslöshet, det kommer finnas arbetskraft och det är naturresurser och sådär. Men alltså, nu, det här måste vi beforska. Och jag tänker så att det är ju, det sker ju, men det är också en långsiktig process. Men bara nu att nationell media exempelvis är i Skellefteå och i Luleå och i Boden så många gånger. Alltså det är, och rapporterar om andra saker än brott som det kanske har under väldigt lång tid också. Som slagit in i DN eller Riksnyheterna, där är någonting... om problem egentligen, men det är faktiskt att här händer det saker och det blir en lokal redaktion på något sätt som representerar. Det är klart att det kan förändra bilden, och det är också väldigt många som kommer hit och tittar på det som sker om man är nyfiken, och det är också ett sätt att bredda, att de tar sig norr om Dalälven. Alltså, om det förändrar jättemycket, om det går, och det vet jag inte, det går nog väldigt långsamt, men det är i alla fall, det är ett steg på vägen att i alla fall visa något. För tidigare har varit det exotiska i norr. Mm. Men det finns ju ändå goda exempel. Vi har lyckats tidigare. Hjalmar Lundbom och Ralf Erskine i Kiruna till exempel, du visar ju en bild på det. Kiruna var ju ett mönstersamhälle. Vi har Norrbyskär i Västerbotten och även Boliden. De mönstersamhällena, kan vi inte lära av det? Kan vi inte göra samma sak? Jag tror vi har mycket att lära. Men det är också så här, det ser ju annorlunda ut idag än vad det gjorde då. Alltså vi hade inget välfärdssamhälle. Så det var någonstans så här, det var de stora arbetsgivarna, nu tittar jag på SSAB exempelvis. Det var ju de som någonstans stod för välfärden i de här bruksorterna på något sätt.
det var välfärden som tog oss från lort Sverige till de här. Ja, eller det var någon form av välfärdskapitalism någonstans, där man tänkte att ja, men om vi skapar goda förutsättningar för oss, då kommer vi få en frisk och produktiv arbetskraft jämfört med våra konkurrenter exempelvis. Alltså det var en konkurrensfördel. Men sen under efterkrigstiden och framåt, där är ändå det offentliga, det kommunala och statliga som någonstans har varit välfärdssamhället och stått för det. Och sen efter 90-talet så är det mycket marknaden på något sätt som står för det. Och att det handlar ju mycket om där det finns människor som betalar skatt, då kan man också finansiera sin välfärd exempelvis. Och vi har ju lyckats med det. Och nu är det ett vakuum. Ja, och du visar det ju det eftersom 80-åringarna är ju friskare nu än någonsin. Precis. Så ni har ju gjort ett bra jobb då. Ja, faktiskt. Ja. Men i takt med att utvecklingen då leder till att allt blir bättre, så ställs ju kraven ännu högre. Att ju bättre vi får det och ju mer vi lyckas, desto större förväntningar. För det är väl också att cancerdiagnosen kommer väl ändå i 60-årsåldern oavsett vad, nästan. Och tidigare dog man, men nu blir man vårdad och så blir det fler grejer istället. Men om vi ändå liksom borrar in lite i de här mönstersamhällena. Visst, vi fick bättre välfärd, men det var ju även andra saker som man tog in i de här mönstersamhällena. Till exempel i Kiruna, att man jobbade också med vad man skulle göra när man gick hem från jobbet. Kan ni utveckla det lite grann? Ja, men det tror jag. Som sagt, det var det jag var inne på lite grann. Men just att det är också det här hela människan på något sätt. Och i hela arbetskraften. Att det ska ju vara skola, det ska vara fritidsaktiviteter. Både för den som jobbar i bruket och partnern. Ofta då kvinnan i det fallet. Men också för barnen. Fritidsaktiviteter, musik, idrott och så vidare. Badhus. Alltså allt det där som någonstans fanns där, och det är ju ändå strukturer som också lever kvar än idag på något sätt på de samhällena. Och jag tänker att det är det här någonstans. Det var ju nu i NSD i morse om Kaunis och Pajala exempelvis, att man då försöker ge små bidrag i till olika organisationer i Pajala. Det är klart, det är ju viktigt, men jag tror man kan, det finns många sätt att jobba med det på något sätt. Ja, för alla de här bolagen, de har behov av att rekrytera kompetens, men vi behöver ju också rekrytera befolkning, inte bara kompetens, för då blir det ju fly in, fly out. Det har väl utvecklingen visat, vi hade ju siffror på det. Alltså Norrbotten har inte hänt någonting sedan 1950 befolkningsmässigt, medan Sverige har blivit 3 miljoner fler. Varför har vi inte fått något av det här? Alltså det kan man ju ställa sig en fråga. Ja. Okay. Men hur ska det då mötas? Hur attraherar man den, om vi pratar om de som bor i andra delar av världen, Europa, hur ska vi få hit dem? Är det där man ska vända sig, eller ska man ändå ställa förhoppningarna till nu boende i Sverige, i södra Sverige? Jag tror också att Europa och världen är den stora möjligheten. Men det finns ju också så här utmaningar, som den här stora polska medelålders arbetsföra befolkningen. Många av dem har ju flyttat redan till andra länder. Ja. Så nu är det unga och var det gamla stor reser, eller kan, ja, precis, eller det var ju lite grann så här när gränserna öppnades på något sätt, och där byggjobbare och överallt liksom fort mycket till Storbritannien och så. Men den är nästan uttömd nu, den där i centrala Europa. Finns det någon till reserv? Ja, precis. Så men vi har ju visat en bild på hur det ser ut. Alltså det vet vi. Ja. Och vi vet att vi måste göra någonting för att vi ska bli 100 000 fler. Så vad krävs för att lyckas? Ja, det är den som har svaret på det. Ja, men jag tror ju också att det krävs att jag skulle säga lite grann. Alltså det krävs någonstans en förändrad sätt att finansiera lokal och kommuner och regioner på något sätt. Alltså vi behöver tänka om igen. Det går inte att ha så mycket. Och vem ska tänka om? Ja, men jag tror man måste någonstans. Alltså jag var på ett seminarium med OECD för ett tag sedan, och det var diskussioner där om rapporter kring, de håller på med rapporter kring sparsely populated regions. Och att det var i deras förra rapport som de gjorde, då kunde de som inte riktigt, då hade de missuppfattat den svenska kontexten, för de trodde att regionerna hade så mycket mer autonomi eller mycket mer möjligheter att forma regional utveckling. Medan det fortfarande i Sverige är ju centralstyrd på det sättet att det är staten och statliga verken på något sätt. Och sen har regionerna och kommunerna väldigt mycket ansvar, men man har inte så mycket så här resurser för att kunna då göra det man vill på något sätt. Och att det där är det som ett klapp exempelvis. Jag tror man måste tänka om där, och hur ska man dels då kunna göra det man vill och det som passar Norrbotten, för det kan passa er, men det behöver inte passa Västernorrland. Och att det är liten flexibilitet där, tillit på något sätt att de kan göra det. Samtidigt går det mycket kraft. Det är 21 regioner i Sverige, 290 kommuner någonting.
Alltså nästan 21 olika sätt att uppfinna hjulet på för att lösa sitt uppdrag. Eller till och med 290 olika sätt. Det borde kunna gå samman. Som det är nu så är det ju väldigt mycket ansvar på regioner och på kommuner. Och det du menar då, Rickard, är att staten skulle behöva kliva in mer, att ge mer resurser tillbaka. Ja, för det är som sagt, om det nu är de som bor och så skattebetalare. Och det är också så här, beroende på inkomst, hur olika yrken är fördelade i geografin, så är det också olika skatteintäkter som kommer såklart. Och det är olika vårdbehov som vi pratade om också tidigare. Och där tror jag man måste tänka lite mer kopplat till också att det, vad är det för behov som finns och inte bara den där. Alltså det är så lätt, för det är också transparent. Antal människor, inkomster, ja men det är klart vi kan fördela det på det sättet.